Varmt välkomna till Livets Ords kyrka den här onsdagskvällen och till uppmärksammandet av den internationella minnesdagen för förintelsen och förintelsens offer. Jag heter Joakim Lundqvist och är pastor här i Livets Ords församling som alltså arrangerar den här kvällen. Och det är väldigt glädjande och värmande att se så många här i kyrkan den här kvällen. Vi är också hedrade att ha med oss många olika gäster som jag vill särskilt välkomna. Representanter för det judiska samhället, för kommunstyrelse, för riksdag, för media Sverige, pastorer och kyrkoledare. Varmt välkomna hit ni alla. Jag vill också speciellt välkomna några som ni kommer att få lyssna till här under kvällens gång. Vi är glada att för första gången ha med oss Aron Verständig, ordförande i judiska församlingen. Max Federman från organisationen Keren Kayamet. Harry Pommert, styrelseledamot för föreningen för förintelsens överlevande. Och Ulf Kahn från Förenade Israelinsamlingen. Låt oss ge alla dessa en riktigt varm välkomstapplåd. Vi hade också önskat ha med oss Mimmi Levy här ikväll, en av förintelsens överlevande. Men tyvärr har hon fått avboka sin medverkan på grund av sitt hälsotillstånd. Så vi kommer istället att visa ett litet filmklipp där Mimmi själv får dela några av sina erfarenheter från förintelsen. Så får hon vara med oss på det sättet den här kvällen istället. Vi ska börja kvällen med att lyssna till en sång framförd av Jonathan och Therese Savolainen. Den heter You Raise Me Up och det är en sång som påminner om att också i den mörkaste natt så finns det ett hopp och ett löfte om en kommande gryning. Återigen varmt välkomna hit ikväll. Shoulders, you raise me up to more.
Kära vänner, det var nu i dagarna 75 år sedan dödslägret Auschwitz befriades och omvärlden ställdes öga mot öga med ett mörker och en utstuderad grymhet som vi inte ens kunde ana att människan var kapabel till. Och 75 år senare har vi ännu inte fullt ut lyckats ta in det som skedde. Hur 6 miljoner människor, män, kvinnor och barn systematiskt utrotades utan att ha begått något brott förutom brottet att vara jude. Hur gärna vi än skulle vilja går det inte att fly undan förintelsen. Det finns inget försvar och det finns inga förklaringar. För den ägde inte rum i en avlägsen forntid då man skulle kunna ha hävdat att människan var mer barbarisk och oupplyst. Och den utspelade sig inte i någon avlägsen primitiv avkrok av världen, isolerad från civiliserade värderingar. Den genomfördes inte heller av själlösa robotar kapabla till någon sorts övermänsklig ondska. Tvärtom. Det som skedde, det skedde alldeles utanför vår egen dörr. Mitt i det demokratiska, upplysta och civiliserade Europa. Och det som skedde utspelade sig i vår egen tid. För 75 år är inte mer än en blinkning i ett historiskt perspektiv. Och det som skedde, det genomfördes av människor som du och jag. Och det är just därför som vi aldrig får glömma. Det är just därför som berättelsen om förintelsen måste återberättas från generation till generation. Naturligtvis först och främst som ett uttryck för djup sympati med alla miljoner judar som blev dess offer. Men också som en ständigt ljudande varningsklocka som aldrig någonsin låter oss glömma vad som faktiskt kan hända när människor låter sig besmittas av antisemitism och hat. Vad som kan ske när omvärlden vänder bort blicken och väljer sin egen säkerhet och trygghet före sin moraliska plikt att hjälpa sin medmänniska. Vad som kan hända när en kristenhet som borde ta vara på sin broder istället sväljer ersättningsteologins lögner om att judarnas tid är förbi. Därför är det naturligtvis glädjande att under januari månad se och läsa många viktiga uppmärksammanden av för minnesdagen för förintelsen och för Auschwitz befrielse. Men när jag har läst artiklar och lyssnat till uttalanden finns det några element som jag ändå har saknat. Några perspektiv som behöver förtydligas ytterligare. Några ställningstaganden som borde göras skarpare än vad en del politiker och samhällsföreträdare verkar vilja göra eller våga göra. Och jag vill ta det här tillfället att lyfta fram några av dessa. För det första, ett starkt avståndstagande från förintelsen kräver exakt samma starka avståndstagande från den antisemitism som möjliggjorde den. Auschwitz kom inte till över en natt.
Konstruktionen av Auschwitz som företeelse, Auschwitz som djävulsk idé, startade egentligen första gången en antisemitisk kommentar fick fällas oemotsagd i Tyskland. Konceptet Auschwitz fortsatte byggas när lögnaktiga fördomar om judar tilläts fritt utrymme i media utan att någon protesterade. Och förintelselägret fick sedan växa sig större och större. Varje gång små lagförändringar sakta men säkert började begränsa judiskt liv och judisk kultur utan några mätbara reaktioner från omvärlden. Den kraft som konstruerade Auschwitz, den kraft som var förintelsens hela motor, var antisemitism. Accepterad antisemitism. Och det tragiska är att exakt samma accepterade antisemitism, exakt samma ideologiska cancertumör som kom att utrota 6 miljoner judar fortfarande lever och växer i världen, i Europa och i vårt eget Sverige. Denna tumör kommer att sprida sig och den kommer att döda så länge den lämnas i fred. Och därför måste vårt beslut här ikväll vara att aldrig någonsin lämna den i fred. Hur den än uttrycker sig, var den än dyker upp och hur den än maskerar sig, kommer vi att protestera mot den, agera mot den och vägra tolerera dess närvaro på något enda plan av vårt samhälle. Vi kan inte ha någon annan målsättning än ett Sverige med absolut nolltolerans mot antisemitism. Och det andra perspektivet, som jag tyvärr inte hör nog starkt i nyhetsflödet, är att ett starkt avståndstagande från förintelsen måste också följas av ett starkt stöd för judiskt liv. I samband med vår minneskväll här för ett par år sedan pratade jag med min gode vän Ulf Kahn som också är här ikväll. Och i vårt samtal sa han något den gången som jag redan har citerat flera gånger genom åren men också vill citera här ikväll. Det är lite speciellt att se, sa han, hur svensken är snabb att uttrycka stöd för döda judar, men inte har så mycket till övers för levande judar. Judarna lämnades försvarslösa och förintelsen möjliggjordes därför att ingen stod upp för deras rätt till sitt liv, sin kultur och sin tro. Istället misstänkliggjorde man den judiska identiteten och begränsade den bit för bit tills man helt öppet till sist sökte utrota den fullständigt. Och det är djupt, djupt obehagligt att se hur det judiska livet och den judiska identiteten återigen är under attack i Sverige. På fullt allvar föreslås idag av riksdagspartier beslut om förbud mot judiska pojkars omskärelse i Sverige och beslut om förbud mot import av koscherslaktat kött. Det här är det förslag som i praktiken skulle göra Sverige obeboeligt för judar som vill leva enligt sin tradition, sin kultur och sin tro. Och jag frågar mig, vad i all världen? Har vi drabbats av total historisk minnesförlust? Inser vi inte vilka signaler detta sänder till Sveriges judiska befolkning? Kommer vi inte ihåg vad som blev slutresultatet förra gången som det judiska livet började begränsas och lagregleras i Europa? Ärligt talat, vore det inte aningen mer lämpligt som politiskt projekt att istället snarare våga adressera och ta tag i den våldsbejakande antisemitiska islamismen i Sverige? Och på tal om det,
Vore det inte lämpligare att stänga de skolor där denna antisemitiska islamism har inflytande och som undervisar i kollisionskurs med både läroplan och den svenska judisk-kristna värdegrunden, och då göra detta utan att samtidigt misstänkliggöra och problematisera med fullt fungerande judiska och kristna friskolor bara för att man är för feg för att säga som det är? Om jag fick önska mig något från svensk politik inför det kommande decenniet, så är det lite mindre politisk korrekthet och lite mera ryggrad. Så när vi här ikväll förnyar vår överlåtelse att aldrig glömma förintelsen, låt oss till detta lägga ett tydligt beslut att också slå vakt om, stödja, uppmuntra och fira judisk identitet, judisk kultur och judiskt liv i Sverige. Jag vill här passa på att varmt rekommendera en artikel som publicerades i Svenska Dagbladet i veckan med titeln "Det är vårt ansvar att värna judiskt liv", som lyfter fram just det här perspektivet, skrivet av riksdagsman Mikael Oskarsson som är med oss här ikväll. Och också Kristdemokraternas partiledare Ebba Busch. Jag läste den och tänkte hon måste ha gått på en bra skola när hon var liten. Och det sista perspektiv jag vill lyfta här ikväll, och som det tyvärr är väldigt tyst om i det offentliga samtalet om förintelsen, är att ett starkt avståndstagande från förintelsen inte blir trovärdigt utan ett uttryckt stöd för landet Israel. Det råder nämligen inget som helst tvivel om att om det judiska folket hade haft sitt land, så hade förintelsen aldrig kunnat äga rum. Det är precis lika uppenbart att utan landet Israel hade det judiska folket aldrig kunnat återhämta sig och återresa sig upp på det sätt som nu mirakulöst har skett efter förintelsens tack och lov misslyckade försök att tillintetgöra dem. Och när vi på förintelsens minnesdag säger aldrig mer, låt oss då komma ihåg att den absolut främsta och viktigaste garanten för detta aldrig mer är just landet Israel. Att därför å ena sidan ta avstånd från förintelsen och å andra sidan samtidigt ständigt demonisera och fördöma landet Israel, till och med långt mer än man gör med våldsbejakande diktaturer, det är inget annat än tragisk politisk inkonsekvens på allra högsta nivå. Vi säger inte, missförstå mig inte, att Israel är ett land som alltid agerar rätt. Och vi säger inte att vi försvarar och står bakom varenda beslut som landet fattar. Det vi däremot säger, och det säger vi med kraft och med tydlighet, är att vi alltid fullt ut kommer att stödja det judiska folkets rätt till sitt av Gud givna land, dess hem, dess trygghet och dess räddning, Mellanösterns enda demokrati, Eretz Israel, och dess eviga, odelbara huvudstad Jerusalem. Till sist, rösten av förintelsens överlevande håller idag på att tystna. Inte många är kvar bland oss nu. Vi står nu inför två möjliga scenarier. Antingen tillåter vi att förintelsen försvinner in i historiens dimma, eller så väljer vi tillsammans, en kväll som denna, att gå från att vara åhörare till att vara återberättare. Sverige är idag i skriande behov av människor med mod nog att vägra backa för modern antisemitism och ryggrad nog att våga stå upp för judiskt liv både i Sverige och i Israel. Det räcker inte att hålla minnet av förintelsen vid liv. Minnet måste förstärkas. Minnet måste förtydligas. Vi uppskattar närvaron av politiker, föreläsare,
representanter för judiska organisationer, för media, församlingsledare och pastorer här ikväll. Vi hedrar ert dyrbara arbete och era viktiga ställningstaganden. Men ansvaret kan inte bara vila på dem. Tvärtom behöver var och en av oss i den här kyrkan ikväll påminna oss om hur mycket skillnad en enda människas agerande faktiskt kan göra. Så när du senare ikväll går hem, lämna då inte ditt engagemang bakom dig. Kampen mot modern antisemitism kommer att kräva betydligt mer än att vi samlas en gång per år för att minnas. Men är vi många nog som höjer vår röst och tar upp kampen mot antisemitismen, då kan vi tillsammans förhindra att Europas svartaste natt upprepar sig. Och jag väljer att här ikväll avsluta med samma ord som jag har använt varenda minneskväll de senaste 7 åren. För att det aldrig ska råda någon enda tvivel på den här punkten. Det judiska folket och landet Israel kommer alltid att ha en trogen vän i församlingen Livets ord i Uppsala. Tack. Om jag så får be oss alla ställa oss upp en liten stund här i kyrkan. Och så tar vi här i början av den här kvällen en tyst minut för att hedra minnet av 6 miljoner människor, judar, som mördades under förintelsen. Stort tack. Varsågod och sitt. Vi kommer nu att få lyssna på ett musikstycke som heter Sunset Sunrise från Fiddler on the Roof, spelman på taket. Och det framförs av Daniel Tengberg och Daniel Ormats Abal. Låt oss ge dem en applåd när de kommer upp. Thank you.
Stort tack för detta. Jag ska nu få lyssna till Max Federman från organisationen Keren Kayamet. Och därefter klippet som jag nämnde om med Mimmi Levy, överlevande från förintelsen. Och sedan också till Harry Pommert, styrelseledamot i föreningen för förintelsens överlevande. Och det kan sägas att både Max och Harry själva är barn till överlevande från förintelsen. Låt oss ge Max Federman en stor applåd. Tack så mycket. Jag står här idag framför er av en enda anledning. Mina båda föräldrar överlevde förintelsen. Och idag ska jag återberätta min mammas historia. Den finns också att lyssna på i sin helhet där poddar finns. Det finns poddar som heter Överlevarna. Och det är 121 berättelser och vittnesmål. Cirka en timme långa. Då skulle jag vilja ha upp bilden på mammas familj. Bakom mig. Min mamma, Judith Schwarz, som ogift. Hon föddes i Ungern i en stad som hette Miskolc. Och sedan växte hon upp i en lite mindre stad i Ungern som heter Eger. Föräldrarna, vi ser familjen här på bilden. Föräldrarna, Hermina Schnitzer som är ogift och Manu Schwarz, min mormor och morfar. De gifte sig 1919 och det första barnet, Eleonora, föddes 1920. Sen kom Georg 1923 och min mamma 1926. Det var en lycklig familj. De levde ett vanligt judiskt liv. De var ortodoxa men ändå inte jättereligiösa. Men de gick regelbundet till synagogan i Eger. Min mamma, hon gick i judisk skola 4 år och sedan i vanlig folkskola. 1943, jag ska säga också att Ungern så småningom gick med i kriget på Tysklands sida och införde judereglementet, judelagar, som bland annat gjorde att man sparkade judiska tjänstemän, bland annat då min morfar. Och det var en sån stor stress eftersom han försörjde hela familjen. Så han dog helt enkelt. Och det var en katastrof för familjen naturligtvis. Detta är alltså 1943. 1944 så, ja, jag kan säga också att Georg, den unge pojken Georg, 19 år, fick då överta försörjningen av familjen som dagavlönad. Det var tuffa tider. Och den första tecknen på att någonting hände i Polens koncentrationsläger, det kom 1944 till Ungern. Det var folk som rymde, flydde från militärtjänstgöring och tog sig tillbaka till Ungern och berättade, återberättade vad man gjorde med judar i Polens koncentrationsläger. Men, vet ni, ingen ville tro på dem. Man viftade bort, nej det kan inte vara sant.
Och det är väl det mänskliga beteendet. Man tror alltid, man har ett hopp, man tror inte på det värsta. Det var de första tecknen. De följde sedan ganska snabbt på fler tecken. Jehoi, som försörjde familjen, blev inkallad och blev arbetssoldat. Många judiska unga män blev arbetssoldater och skulle då jobba för den ungerska armén på östfronten. Då hade ungrarna gått med i kriget mot Sovjetunionen och på nazisternas sida. Och då skulle dessa judiska unga män jobba i stort sett som slavar ute vid fronten. Så var det bara tre kvinnor kvar i hemmet. Min mormor, min mamma och hennes äldre syster, Eleonora. Nästa steg blev att man samlade upp alla judar i ghetto. Då var det så här att man bildade ett ghetto där de flesta judar bodde. Och sen så fick de icke-judarna flytta därifrån. Och på det viset så skapade man ett ghetto. Och eftersom min mamma och hennes familj bodde i det området som blev gettot, så behövde de inte flytta från sina tre rum. Men det fick flytta in fler familjer i hemmet. Man trängde ihop sig. Och så var det under en månads tid. Tills april 1944. Det var då som deportationen skedde. Man samlade upp alla judar på torget mitt i gettot. Man talade om för dem att de fick ta med sig 35 kilo. Inget mer, 35 kilo. Min mamma var då 17 år. Och där står de då på torget. Samlade. Och där var också mammas rektorn på den judiska skolan, en storväxt man som hade fått medalj i första världskriget och var en riktig fighter och väldigt aktad och respekterad. Det blev det första tillfället för mamma att se någon misshandlad, för han blev totalt misshandlad där på torget, inför alla församlade. Och det är klart det var den första riktiga chocken som mamma upplevde. Den första natten spenderade de i tegelbruket. Och där uppmanades de att lämna ifrån sig alla värdesaker. Och skulle de inte lämna ifrån sig så blev de hotade att då blev ni hängda. Så de lämnade kvar allt som de hade haft med sig. Men min mamma, hon var lite modig. Hon hade ett litet pärlemorsmycke från Israel. Från det som skulle bli Israel. En liten Davidstjärna. Den stoppade hon ner i fodret på sin sko. Och den var med henne genom Auschwitz och genom allt annat, alla andra läger. Och hon glömde bort att hon hade det. Och den kom inte fram förrän hon var i Malmö. Och de tömde skorna, de skulle slänga bort de här skorna och då ramlade den ut. Så den finns fortfarande. Dagen efter så lastades de in i boskapsvagnar. Och ni har säkert hört hur dessa vagnar, hur man transporterade människor i dessa vagnar i flera dygn med allt fruktansvärt som hände i dessa vagnar. Folk dog som flugor. Tills man då kom fram en mörk kväll till det som är Auschwitz. Men det visste ju inte mamma vad det var för någonting. Men när de kom fram slogs portarna upp. Och
Vakterna skrek lås, lås på tyska, raus. Och de kom ut på perrongen. Och gamla som inte kunde gå, de visades till vänster. De skulle åka bil, sades det. Och de andra, de lite yngre och starka, de gick till höger. Och det var sista gången som Eleonora och mamma Judith såg sin mamma. Sen var hon borta. Det fortsatte med att man rakade av allt hår på kroppen på dessa nykomna. Man desinficerade dem genom att spruta in grejer i baken. Mycket obehagligt, det sved och var väldigt otrevligt. Och man tatuerade ett nummer på armen. Kan vi ta nästa bild? Det här är mamma, 93 år idag. Och som ni ser så har hon ett nummer intatuerat. Det sitter kvar från Auschwitz på armen. A9671. A för Auschwitz. Dagen efter man hade anlänt så började man ju undra, mamma och Eleonora undrade, var är vår mamma? De andra fångarna som redan hade varit där en längre tid, de pekade på en stor skorsten där det kom ut rök. Där är din mamma. De kunde inte fatta vad detta betydde. Så småningom förstod de. Men just i det ögonblicket så förstod de inte. Ni ska veta det att de ungerska judarna var de sista som deporterades till Auschwitz i hela Europa. Ryssarna, sovjetiska röda armén, var nästan framme i Ungern. Men man var så bestämda på att man skulle likvidera alla judar så att till och med i det läget när man måste ha anat att man kommer till att förlora kriget så fortsatte man att skicka ungerska judar till Auschwitz. Ja, man blev indelad i grupper, så kallade blocks eller baracker. Man sov på någon slags hyllsystem, nästan som IKEA-hyllor. Systern blev svårt sjuk, hamnade på sjukstugan. Då deponerade hon sina skor och sa till min mamma, ta hand om de här skorna. De är viktiga för mig. Och mamma gömde undan skorna i madrassen. Men naturligtvis när hon kom tillbaka efter en arbetsdag så var de försvunna. Det var högvaluta, bra kängor. Men systrarna hade också lite tur. De hamnade i köket. Och de fick skala potatis. Det hette Schälküche på tyska. Och det var ju ett fantastiskt jobb jämfört med många andra. Man satt inomhus. Det kom lite transporter med bröd och liknande. En och annan brödbit lyckades man gömma undan och på det viset hade man det lite bättre. Varje morgon så hade man det man kallar för zählappelle. Alltså att man varje morgon räknade. Man stod i rad
Och man blev räknade. Det var väldigt noggrant. Man räknade alla för att se att alla var närvarande. Förutom de som under dygnet hade dött. En del kastade sig på elstängsel och begick självmord. Sen kom Yom Kippur. Ni vet, försoningsdagen. Den kanske största helgen som vi judar har i samband med det nya året, judiska året. Några som var väldigt religiösa, de gömde undan de här brödbitarna man fick för att man skulle fasta på Yom Kippur. En tysk soldatkvinna såg detta och blev rasande. Begärde att alla skulle ut och stå på knä i flera timmar ute utanför baracken. Och sen inledde de en appell. Detta ledde till att mamma och hennes syster inte fick vara kvar i köket, utan de tappade denna möjlighet att ha en lite bättre situation. Hösten 1944 är vi framme vid nu. Selektion inför avresa med tåg. Mamma var inte kvar i Auschwitz den 27 januari 1945, utan hon lämnade Auschwitz på hösten 44. Dessa selektioner gick ut på att verkligen se om det fanns några fel på människor. Om det var så, då var det slut. De som inte fick följa med, de blev gasade. Och de visste vad som väntade och skrek till de som var kvar och skulle med tåget. Glöm inte mitt namn, hälsa den och den och berätta. Och det var förskräckligt att höra dessa rop. Så småningom passerade man andra läger, Neugammen, Bergen-Belsen. Läget var förvirrat. Man började förstå att kriget började nå sitt slut. I Braunschweig hamnade de i ett stall. På natten arbetade man på gatorna med att röja efter bomber. Mamma lyckades hitta en lök i en källare och visade den till sin syster. Och systern sa, okej, jag tar hand om den här, jag ska ta in den. Och hon hade den på sig. Men när hon kom till lägret så prasslade det. Och man upptäckte den här löken. Och misshandlade min moster då så pass så att hon några dagar senare avled. Hon miste alltså sitt liv för en lök. Kan man förstå det? Är det fattbart? Hon blev 24 år gammal. Mamma i det läget var förtvivlad. Hon var apatisk. Hon begrep inte hur saker och ting fortsatte. Hon vet bara att hon kom till en plats som heter Ravensbrück. Och Ravensbrück, dit kom Sveriges vita bussar. Och det var också ett tåg som gick från Ravensbrück med judiska kvinnor. Då fick de reda på att ni är nu fria. Ni ska till Schweden, till Sverige.
Mamma hade ingen aning om vad Sverige var för någonting. Hon bara åkte med. Hon vägde 31 kilo. Hon kom till Malmö. Och de första intrycken, först var hon ju väldigt, väldigt dåligt skick. Och det blev avlysning och återhämtning. Men så småningom kom hon ju till sig. Och bland de första intrycken, hon kom senare till Lund. Och i Lund, de första intrycken, studenter. Det här var kring den 1 maj. Studenter i vita mössor, både män och kvinnor. Helt fantastiskt. Vilken värld. Mycket begeistrad. Och så småningom kom hon till ett läger i Räftele och Smålandstenar för återhämtning. Men hon hade ju funderingar. Bland annat så tänker hon, vilken chock när det kom gas istället för vatten. Hur lång tid tog det för mamma, hennes mamma, min mormor, att dö? Jag vill avsluta med följande mening på hebreiska. Am Israel Chai. Säg det. Am Israel Chai. Am Israel Chai. Det betyder Israels folk lever. Vi ska nu se en berättelse av Mimi Levi, Francesca Levi. Den är inspelad på Himlen TV7, vars chef är med oss idag. Där är du, ja. Jag kan rekommendera er att se på TV7. De har väldigt bra reportage från Israel och speciellt en serie som heter Århundradets mirakel. Tack så mycket. Det var hemskt. Vi var väl en 170 personer inne i en vagn. Ingen toalett, ingenting och ingen mat det man hade med sig. Det var hemskt och vi visste inte var vi är på väg. Det fanns inget fönster, ingenting. Och efter några dygn så man gjorde allting i den här vagnen, så det var ju hemskt. Så kommer vi på natten till Auschwitz, vi visste inte var vi var. Vi såg bara en massa SS-män med svarta schäfrar och det var lampor eftersom det var på kvällen, stora lampor. Och sen var det några som var där med såna här kläder som var polacker som hade såna här fångkläder, ja, som hjälpte oss ner, för det var väldigt högt upp från de här vagnarna. De hjälpte oss ner och så viskade han till mig, säger du äldre på tyska. Och då sa min syster och jag att vi var 2 år äldre, okej? Okay? Sen kom vi och då så säger SS-män, gamla, sjuka och barn åt ett håll och de andra åt annat håll. Nu hade jag en syster också som var 2 år äldre och hon mådde inte bra hemma redan, hon var lite sjuklig. Och hon kände på sig att hon ville inte gå med mina föräldrar. Hon tog hand om mig, jag går med dig, sa hon. Så vi 3 syskon åt ett håll och mamma, pappa och de här lilla pojken åt ett annat håll. Vi har aldrig sett dem mera. Vi skrek och vi grät och då sa de bara, ni ska träffa dem, de ska jobba ett annat ställe, ni ska träffa dem.
Så kom vi in till lägret i Auschwitz och fick ju åka på ett ställe där vi fick klä oss allt. Och så rakade de oss, hår och håret raka, under armar och allting. Sen kom vi ut nakna efter en dusch. Och ena duschen, vi hade ändå tur, för den duschen vi var i, vi överlevde. Duschen bredvid, där var det gas, så de var mördade helt. Vi fick ut nakna, vi kände inte igen varann. Nu fick vi ta någon trasa som var där och ta på oss. Och sen in till Auschwitz i något läger. Ja, lägret visste man ingenting. Man bara låg där på de här britsarna och väntade på döden. Det var ingenting annat. Man fick den där soppan två gånger i dagen. Fick man ställa sig upp och stå i en rad och vänta tills Mengele och Irma Greise kom och kollade vem som ska leva och vem som ska gå till krematoriet. Det var det enda. Nu hade jag en syster som var 2 år äldre som var lite sjuk och jag försökte och nipa henne i kinderna så att hon ser lite friskare ut, så att vi klarade henne ett bra tag, men sen så fick hon åka till krematoriet i alla fall. Irma Greise kom en dag till lägret. Jag visste inte vem hon var. Hon var den värsta SS-kvinnan som fanns. Hon var tillsammans med Mengele. Och hon gick igenom lägret och jag stod, istället för att dricka den där soppan, så tog jag av trasan och tvättade den och stod naken. Och hon kom förbi och gav mig en örfil. Nästa dag kom hon till blocket där jag var och såg mig och så kallade hon på mig. Och så säger hon, är det dig jag slog igår? Ja, sa jag. Talade du tyska? Ja, sa jag. Jag talade jiddisch, men jag sa ja. Då sa hon, du ska komma till våran lilla stuga där på eftermiddagen. Jag var ju livrädd, men jag gick ju dit. Och när jag kom dit så la hon på min arm en bindel, en svart bindel, där det stod Läuferin, som betyder springflicka. Och så gav hon mig ett halvt bröd. Och så sa hon, du kan komma igen imorgon. Och det var ju någonting som räddade mig. Framförallt att få bröd varje dag tilltog. Och sen för jag skulle berätta till de andra att Irma Greise och Mengele är på gång. Att man måste ställa upp dem i rad. Det var mitt jobb. Och jag fick ju ta av trasan och göra en turban, för vi hade ju inget hår. Och man var lite, ja, man skulle se lite bättre ut. Så jag fick ha en turban, men ingen annan fick det. Så en dag så hann inte jag tala om för en liten flicka, ta bort turbanen. Så kom Irma Greise och hon nästan trampade ihjäl henne, bara för att hon hade. Så elak var hon. Under tiden föll bomberna där vi var i Auschwitz och vi ville bli bombade, för vi orkade inte med det här. Men en vacker dag sa de, in, vi kommer att köra iväg. Och då åkte vi några, jag vet inte hur lång tid det tog, på såna här vagnar. Och kom till ett fabrik där vi var installerade 300 flickor. Och vi hade i alla fall varsin säng, det var 3 block. Så att efter Auschwitz så var det här paradiset. Att vi fick duscha, även om det var iskallt varje morgon. Och så fick vi trampa på varje morgon och varje kväll till en fabrik. Det var en fabrik som vi fattade förstå varför de tittade på händer och ögon. För att det var väldigt små grejer. Det var någonting som, i glödlampan finns någonting. Och den där droppen, det skulle jag hålla på i 10 timmar och jobba med. Så man behövde vara väldigt, väldigt fin och känslig. När vi gick till den här fabriken varje morgon, så skulle egentligen SS-kvinnorna en vara bak och en fram. Men de gick med varann och snackade, så de såg inte att en liten flicka kom in i kön och kom fram till mig och frågade, vad heter du? Och då sa jag, Mimi. Då sa hon, min mamma stod där bakom gardinen och gråter varje dag ni går förbi. Och hon undrar vad vi kan göra. Vad vill du ha? Och så sa hon att hon var 10 år och hon heter Rosemary. Och frågade vad jag heter. Jag heter Mimi. Och då sa jag att jag vill ha potatis som du kan komma med.
Så nästa dag kom hon på kvällen, smög sig in igen och hade en potatispåse med sig. Men vi kunde inte ta med in i lägret för de kollade oss varje gång. Så vi kastade över påsen innan vi kom till ingången. Och sen när det var mörkt så smög sig ut och så tog potatisen. För vi hade en liten ugn i rummet så vi kunde lägga skivorna på den. Och vi var ju hungriga varje gång. Sen när började ryssarna att bomba och amerikanare så att de skulle upphöra med det här lägret. Då händer också en sak. Så kommer en SS-kvinna och ropar mig och så säger hon, varifrån känner du familjen? Så jag har ingen aning vad familjen heter. Du ska inte vara rädd. Vi tänker att du inte ska följa med imorgon. Familjen vill rädda dig. Vi ska släppa ut dig 12 på natten och du får ta med dig din syster. Så gå ut 12 efter vi var 3 block. Och jag blev skrämd och jag visste inte vad jag skulle göra. Så jag frågade de äldre damerna där som var sjuksköterskor och sånt. Vad ska jag göra? Du ska gå. Du är hemma imorgon. Och på något sätt så kände jag nej. Jag gör inte det. Jag vågar inte det. Det som händer med er händer med mig. Så jag stannade kvar med gruppen och fick marschera. Tyskarna fick också marschera för bomberna föll. Så vi marscherade och det var snö och det var kallt. Många orkade inte så blev de skjutna på vägen. Och det var en hemsk marsch. Mm. Och de visste inte vad de skulle göra av oss. Först var vi på en fabrik. Några dagar efter till en annan fabrik, till en annan, till saltgruvor. Jag vet inte hur många ställen vi var med på, man kommer inte ihåg. Och så en dag så satte vi oss på vagnen igen. Och så tog 4 dagar ingen mat, ingenting. Så tog de oss i en skog. Nu tänkte vi, nu skjuter de alla. Efter ett tag kom en SS-man på en cykel in i vagnarna. Så där höll de på. Så de visste inte själva vad de ska göra av oss. Ja. Och sen helt plötsligt en dag när ni satt i tåget så var det Wehrmacht istället för SS. Ja, och då förstod vi att någonting är på gång. Och så säger en, det är snart slut. Och sen så kom en Wehrmacht i mig bakom vagnen och så kom. Och så gav han mig en bit av bröd och så säger han, du ser ut som min lilla flicka hemma. Jag var väldigt liten, nu var jag 16 och jag såg ut som jag var 10 år. Så han gav mig en bit av sitt bröd och sen in i vagnarna igen. Och ja, så en dag så hamnade vi bara i Danmark utan att vi visste vad vi är och vad vi ska. Jag vet att du har sagt ungefär att hade Israel funnits hade gjort all skillnad i världen under andra världskriget. Ja, absolut. Absolut. Det är min övertygelse. Tyvärr. Så var det inte så. Så du är tacksam för Israel att det finns idag? Ja, absolut. Det är det viktigaste som har hänt. Kära församling, jag vill först tacka församlingsledningen, pastor Joakim och Maria Lundqvist och Karin Thor och Kalle Lilja och alla övriga pastorer och medarbetare för er vänliga inbjudan till denna minneskväll om förintelsen. FFÖ, Föreningen Förintelsens överlevande i Sverige, ordförande Tommy Ringart, kunde tyvärr inte medverka ikväll. Han är på tjänsteresa, men han skickar er alla sin hälsning. Jag heter Harry Pommert, jag är föreningens före ordförande och sitter numera i styrelsen för FFÖ. Denna förening startades 1989
av en grupp överlevande från förintelsen som ett svar på den våg av antisemitism, Israelhat och förintelseförnekande som svepte genom Sverige då. Radio Islam, Robert Faurisson, Ahmed Rami och andra förnekade och förringade att någon förintelse, det har aldrig ägt rum, och om den ägde rum så var den inte så omfattande som hävdades. Det fåtal som hade överlevt förintelsen och i slutet på andra världskriget genom de vita bussarna och båtarna hamnat i Sverige, däribland min mor, min moster, min frus mamma, numera samtliga avlidna, och som hade byggt upp sina liv här i detta välsignade land, som tog emot dessa spillror av människor och förde dem tillbaka till livet, häpnade när de hörde att förintelsen, den aldrig ägt rum. Jag var ju där. Varför säger de att det inte har skett? Denna grupp beslöt då för att sluta sig samman och anlägga moteld. Vad är det ni säger? Ägde allt detta inte rum? Så genom att flitigt besöka skolor, föreningar, samfund, kyrkor har FFÖ som främsta mål att upplysa om vad som egentligen hände och att detta förfärliga kan hända igen om vi inte ringer i varningsklockorna när helst vi hör ekorna från 30-talet som nu för tiden. Det är minnesgoda bland er och som kanske har varit här vid tidigare minneskvällar som denna har då kanske åhört våra föredragshållare Livia Fränkel, Tobias Ravet, Max Safir, Hedi Frid, Mimi som vi just såg och andra. Men med ålderns rätt så orkar inte dessa få återstående överlevande snart längre fortsätta sina vittnesmål 75 år efter krigsslutet. Det är samtliga 85-95 år gamla och det är ett mirakel att de överhuvudtaget uppnått dessa aktningsvärda åldrar efter vad de gick igenom. Sedan snart 30 år så möter dessa överlevande årligen i Sverige cirka 20 000 niondeklassare som andäktigt lyssnar på deras tragiska historier. Vi ger ut läromedel om förintelsen. Vi har naturligtvis filmat våra föredragshållare. Vi har byggt minnesmonument över offren. Vi bygger nu ett till minnesmonument i Stockholm. Vi deltar i utställningar och så vidare. Och just nu så håller vi på att hjälpa den statliga snabbutredningen om ett blivande förintelsemuseum här i Sverige. Vi har tyvärr sakkunskap. Men snart är dock denna ögonvittnenas tid förbi och det blir upp till oss, andra, tredje generationens överlevande, att föra deras vittnesmål vidare på det att det inte får upprepas, inte mot oss, inte mot några på vår jord. Det här var bara en kort resumé om vad FFÖ håller på med. Om ni är intresserade så kan ni gå in på vår sajt ffo.nu och där kan ni se mycket mera. Vid begravningar på judiska begravningsplatser, vid årsminnesdagar av bortgångna föräldrars och släktingars dödsdatum och på det judiska årets viktigaste högtid, Max talade om Jom Kippur, så reciterar man en bön.
El Malei Rachamim, Gud full av barmhärtighet, där man inkluderar namnen på kära avlidna i bönen. Efter andra världskriget, för minnesstunder som denna här ikväll, har bönen givits en annan lydelse där alla som mördades kollektivt omnämns. Och denna bön har jag reciterat vid massgravarna i Treblinka, vid krematoriet 3 i Auschwitz, vid gaskammaren i Majdanek och vid besök vid dessa dödsfabriker i Polen och Tyskland. Och denna bön ska jag nu recitera här, först på hebreiska och sedan översatt. Får jag be er alla att resa upp. El male rachamim shochein bamromim hamtzei menucha nechuna al kanfei hashechina bemalot kedoshim kedoshim utehorim kezohar harakia matzirim את משמות אחינו בני ישראל, הקדושים והטהורים שנפלו בידי הרוצחים ונשפך דמם. באושוויץ, מיידנק, טרבלינקה, מאוטהאוזן, ברגן בלזן, ובשאר מחנות השמד באירופה, שנהגרו, שנשחטו ושנשרפו, ושנטבעו ושנחנקו על קידוש השם. בעבור שכל הקהל הקדוש הזה מתעללים בעד הזכרת נשמותם, בגן עדן תהא מנוחתם, לכן בעל הרחמים יסתירם בשאת כנפך לעולמים. וצרור בצור החיים את נשמותם, אדוני הוא נחלתם, וינוחו על משכבותם בשלום, ונאמר אמן. Gud, full av barmhärtighet, som tronar på höjden, skänk en fullkomlig vila under din barmhärtighets vingar i rymden hos det heliga och rena, som glänsa liksom firmamentet. För våra bröder och systrars, det judiska folkets själ som gått till sin värld. Det rena och heliga som föll offer under mördarnas händer, vars blod spilldes i Auschwitz, Majdanek, Treblinka, Mauthausen, Bergen-Belsen och de andra dödslägren i Europa, som förintades, brändes och slaktades och som begravdes levande med extrem grymhet för helgandet av det heliga namnet. Må den barmhärtige för evigt taga dem under sina vingars skydd och låta deras själar ingå i livets förbund. I paradiset må det finna sin vila. Herren må bliva deras andel och må det vila på sitt läger i fred. Och härtill säger vi amen. Varsågoda sitt.
Det här fantastiska stycket hette passande nog Jewish Prayer. Ett stort tack till Max och till Harry för det som ni delade. Det var den stora glädjen att introducera Aaron Verständig från, som är ordförande i den judiska församlingen. Han är nyss hemkommen ifrån Israel där statschefer från hela världen har samlats för att uppmärksamma årsdagen av Auschwitz befrielse och hedra offren för förintelsen. Och vi är så glada och hedrade, Aaron, över att ha dig här för första gången i våran kyrka. Så låt oss välkomna Aaron med en riktigt varm applåd. Kära vänner, tack så jättemycket Joakim och alla som är här och alla som har varit med och ordnat den här kvällen. Det känns verkligen väldigt, väldigt fint och väldigt fantastiskt att få vara med er den här kvällen. Och som ordförande för den judiska församlingen i Stockholm, men också som barnbarn till överlevande från förintelsen, så känns det väldigt bra att vara här ikväll där vi hedrar offren för förintelsen. Och det här året som många redan har nämnt är ju på många sätt ett väldigt viktigt märkesår. För 75 år sedan, 1945, så befriades koncentrationslägret, dödslägret Auschwitz-Birkenau av soldater från den röda armén. Under de kommande månaderna skulle flera nazisternas dödsläger befrias av de allierade styrkorna. För exakt 20 år sedan, år 2000, så samlades ledare från alla världens hörn i Stockholm på inbjudan av statsminister Göran Persson. Göran Persson hade förfasats av den låga kunskapen om förintelsen hos den tidens unga och ville nu ta krafttag för att minnet av världshistoriens värsta förbrytelse inte skulle falla i glömska. De närvarande ledarna enades kring den så kallade Stockholmsdeklarationen, i vilken de åtog sig att arbeta för att sprida kunskap och främja studier om förintelsen och hedra minnet av dess offer. För 20 år sedan fanns ännu tusentals överlevande från förintelsen som ägnade stora delar av sina liv åt att vittna om de fasor som de utsatts för. Idag är situationen en annan. Det finns allt färre, som Mimmi exempelvis, som kan berätta om sina egna erfarenheter om förintelsen. Och nu samlas världens ledare på nytt. I förra veckan i Jerusalem, den här veckan i Auschwitz, för att återigen bekräfta sitt åtagande att aldrig glömma den värsta förbrytelse som någonsin ägt rum på denna jord. Förintelsen av 6 miljoner judar, folkmordet på romer, homosexuella och oliktänkande. För kära vänner, att minnas vad som skett vårt folk, det är en central del av judendomen. Efter att det judiska folket förslavats av farao i Egypten och sedermera befriats, infördes budet att föra berättelsen om det som skett vidare. Genom att varje år samla barn och barnbarn vid sederbordet på Pesach, den judiska påsken, ser vi till att det som en gång drabbade vårt folk aldrig någonsin får upprepas. Genom det kontinuerliga berättandet ser vi till att hålla historien vid liv. Vi berättar inte om uttåget ur Egypten så som det vore något avlägset som drabbat ett folk i en annan tid. Som det står i Toran, Chayav Adam lirotet atzmaki ilhu yatzam i Mitzrayim. Varje människa är skyldig att betrakta sig själv som att det var hon själv som hade gått ut ur Egypten. Och för att kunna uppfylla det här påbudet så måste vi helt enkelt kunna identifiera oss med en annan människa. Vi måste känna hennes smärta, hennes ångest och hennes förhoppningar. Jag tänker särskilt på de överlevande som med ofattbar styrka vid hög ålder reser runt landet för att berätta vad de varit med om. Min morfar som överlevde 9 olika koncentrationsläger och getton fick sina föräldrar och syskon mördade, skrev på sin ålders höst ner sina minnen från förintelsen. I slutet av sin bok skriver morfar: vetskapen om det som faktiskt hände får inte dö med oss som en gång var med om allt det jag nu beskrivit.
Medvetandet om vad denna tid innebar kan på sikt inte hållas levande enbart med hjälp av siffror, statistik och mer allmän historieskrivning. Kommande släktled ska få veta hur denna fasans tid upplevdes av en enskild människa. Och förra månaden så gav min syster Nathalie ut en bok med titeln Det var jag som skulle dö, om vår morfars upplevelser under och efter förintelsen. Kära vänner, för vi får aldrig låta förintelsen reduceras till fakta och statistik. Förintelsen är det värsta och mest grymma som någonsin skett. De överlevandes barn och barnbarn har ofta hört de överlevande själva berätta. Men vad kommer att hända i nästa generation? På samma sätt som att vi judar på Pesach strävar efter att identifiera oss med dem som för över 3000 år sedan lämnade Egyptens slaveri, måste vi göra allt i vår makt för att identifiera oss med de som utsattes för mänsklighetens värsta brott. Det är på så vis vi kan uppfylla det som förintelseöverlevanden och fredspristagaren Eli Wiesel benämnde som det 11:e budordet. Du ska inte vara en passiv åskådare. Du ska höja din röst för den som inte har möjlighet att göra det själv. Du ska stå på offrets sida. Och i dessa mörka tider så tror jag att vi behöver Eli Wiesels ord mer än någonsin. För vi judar, vi vet allt för väl vad hot och hat mot oss kan leda till. Precis som kanariefågeln i gruvan är antisemitismen ofta ett första tecken på att något inte står rätt till i ett samhälle. Att motarbeta antisemitismen är därför något som åligger oss alla. Så låt oss minnas förintelsens offer idag och varje dag genom att arbeta för att det som en gång skedde aldrig någonsin ska kunna ske igen. Tack så mycket. Forever love.
Då ska vi ta upp kvällens kollekt, och då välkomnar jag fram Max Federman, föreståndare för Keren Kayemet, och Ulf Kahn, generalsekreterare för Keren Hayesod. Ge dem en varm applåd när de kommer. Shalom chavrim, shalom kära vänner. Israel är den enda riktiga garantin för att förintelsen aldrig får ske igen. Israel, vi måste fortsätta att bygga landet. Israel är mindre än Småland. Där bor det 9 miljoner människor på en yta mindre än Småland. Till råga på allt så är 60% av landets yta öken, och där bor det bara 8% av den totala 9 miljonerna. Då förstår ni hur trångt det är längs kusten och i Jerusalem. Vi måste bygga landet så att det kan ta emot många fler invånare, och att det sker en omfördelning inom landet. Keren Kayemet, Israelfonden, jobbar för att 1 miljon nya invånare ska kunna etablera sig i Negevöknen i södra Israel, och 500 000 uppe i Galileen. Vi jobbar med infrastruktur, vi jobbar med att utbilda människor så att ungdomarna ute i det perifera, vi kallar det perifera Israel, det som inte är anknutet till storstadsregionen Tel Aviv, Jerusalem, Haifa, det perifera avlägsna Israel. Vi måste få upp dem på samma nivå som i storstäderna. Keren Kayemet, Israelfonden, fyller i år 110 år. 110 år sedan etableringen i Stockholm 1910. Vårt jubileumsprojekt är Raoul Wallenberg-parken, en hyllning till kanske den största svenska hjälten genom alla tider, Raoul Wallenberg. Vi kommer till att bygga Raoul Wallenberg-parken nära Jerusalem, 20 minuter från Jerusalem, 40 minuter från Tel Aviv. Lätt att komma dit. Vi är mest kända för att vi planterar träd. Vi har planterat 250 miljoner träd sedan tillblivelsen 1901. Men vi gör så mycket mer. Vi bygger samhällen, vi bygger infrastruktur, vi forskar, vi jobbar med ungdomar, vi sätter upp så kallade Keren Kayemet-hus runt om i utvecklingsstäder för att höja bildningsnivån bland ungdomarna. Vi är med och bygger framtidens Israel, och jag hoppas ni vill vara med och stödja oss. Tack ska ni ha. Kan man ta loss den? Jag tycker det här är lite bättre. Skönare så här, att kunna röra sig lite. Ja, jag heter Ulf Kahn, jag är generalsekreterare för Förenade Israelinsamlingen, eller Keren Hayesod på hebreiska, grundfonden. Vi fyller 100 år i år, vår internationella organisation. Vi grundades i kölvattnet av Balfour-deklarationen, som många av er känner till. Det var ju startpunkten för ett erkännande av att det ska bli ett judiskt hemland igen i Israel. Grunden för vårt arbete har alltid varit Aliyah, det vill säga uppstigandet till Sion, invandring till Israel.
kombinerat med olika sociala projekt för barn, ungdomar och äldre. Och vid den här tiden på året så brukar vi fokusera speciellt på de fattiga äldre som finns i Israel. För tyvärr är det så att många äldre överlevande i Israel har det mycket, mycket svårt och mycket fattigt. Framförallt handlar detta om äldre som har kommit till Israel de senaste decennierna från forna Sovjet. De har alltså kommit till Israel, de har ingenting med sig. Och de kan förklara sig ett tag, men när de blir riktigt gamla och behöver vård och omsorg både för sin mentala hälsa och fysiskt, då är Israel ett väldigt svårt land för dem som inte har fått någonting med sig. Vad vi gör är att hjälpa till med att ge dem trygga, skyddade boenden till en låg hyra som de har råd med på sina fattigpensioner. Och det är faktiskt också konkret ekonomisk hjälp för de som fortfarande bor kvar hemma, som behöver hjälp för att klara hyra, betala mediciner, mat, vad det nu kan vara. Det är det konkreta som vi vill göra med det som kommer in på kvällens insamling till vårt arbete. Jag ska passa på att göra lite reklam för en Israelresa vi ska ha i slutet av maj. Därför att där får man chansen att se de här projekten. Att möta invandrarna, möta barnen i våra barnbyar, de äldre som vi hjälper. Men också med lite fokus på affärer i Israel, ekonomi, innovation, utbildning, forskning. Vi har många intressanta gästtalare också på den resan som jag leder tillsammans med Per-Olof Orell och Jan-Gunnar Orell. Är ni intresserade av resan så finns det lite tid på sig att anmäla sig. Om ni söker oss på nätet på israelinsamlingen.org så finns resan där. Vi ska se en kort film, den är verkligen kort, en minut, som visar en del av de äldre som vi hjälper i Israel genom vårt arbete. Tack. לפני המיגור הייתי לבד, ממש לבד. במיגור здесь в амигуре о нас беспокоятся, שיוכלו להזדקן בכבוד, ותודה על תמיכתכם. Я желаю, чтобы у каждого человека был такой дом. У меня есть дом. Большое спасибо. Tack Max och tack Ulf för ert och era organisationer, de som ni representerar, för ert fantastiska arbete för att bygga landet Israel. Vi som är samlade här ikväll har en möjlighet att ställa oss tillsammans med dessa organisationer, deras arbete för att utveckla och bygga landet och stötta invandrare och stötta äldre människor och alla sociala projekt som de representerar. Så låt oss visa på generositet. Låt oss visa på att vi också vill ge in i detta. Så kollekten kommer bland annat att delas mellan de här två organisationerna och deras fantastiska arbete. Du kan ge på flera olika sätt här ikväll. Vi tar upp en kontantgåva och då lägger du ner din gåva i kollektboxen som kommer att gå förbi. Du kan också ge via din smartphone, din mobiltelefon, via Swish, och har du ett norskt abonnemang så kan du också ge via Vips. Och då följer du bara instruktionerna här på bakom mig på skärmen. Är du med oss via webben, tittar på internet, så kan du också vara med att ge. Och då klickar du på ge en gåva och följer instruktionerna på skärmen, så är du med att ge
till dessa organisationer och också församlingen Livets Ords arbete i Israel och det vi gör också för den här kvällen och vårt engagemang i Israel och det judiska folket. Så tack för er gåva och Gud välsigne er. Då med det där stycket som heter Berzös, det du hörde också tidigare, sången To Where You Are framförd av Jonathan och Therese Savolainen. Så har vi kommit fram till kvällens allra sista inslag. Och innan det börjar så vill jag bara ta tillfället att rikta ett stort tack till alla kvällens medverkande. Oavsett om det har varit med musik eller sång eller tal. Låt oss ge alla kvällens medverkande en riktigt stor applåd. Stort tack för att ni har varit här ikväll.
Jag vill också riktat ett extra tack till Karin Thor här på Livets Ord som har varit projektledare för den här kvällen och har lagt ner ett fantastiskt arbete. Stort tack till dig, Karin, också. Jag vill också tacka er alla som har varit här ikväll eller följt oss på nätet eller via tv. Jag vet till exempel att församlingen Livets Ord i Jönköping följer med den här kvällen direkt. Och genom din närvaro har hedrat de 6 miljoner judar som berövades rätten till liv och framtid och visat din solidaritet med Israel och det judiska folket. Kan heller inte låta en sån här kväll avslutas utan att ge vårt hjärtas tack till Israels Gud, Abrahams, Isaks och Jakobs Gud, vår Gud, som har lett sitt folk genom mörker och genom lidande och bevarat dem. Och vi vet att han som har börjat ett gott verk, han kommer att fullborda det verket. Efter kvällens avslutning om en liten stund så är ni varmt välkomna att stanna kvar och dela in gemenskapen och fikat ute på vårt nybyggda och nyrenoverade orangeri som ligger alldeles rakt bakom här. Som ni kanske märkte när ni kom hit ikväll håller vi på att renovera hela vår entré. Det blir fint, vi lovar, men just nu är det lite stökigt. Ändå vill jag bara uppmana dig och rekommendera dig att om du har möjlighet, ta vägen förbi våran butik. Om du går ut via orangeriet och sen till höger från mig sett, så har våran butik laddat upp med speciellt bra erbjudanden angående böcker om det judiska folket och om Israel. Så ta den här kvällens uppmaning med dig att också läsa på och bli en förespråkare för det judiska folket och för Israel. Och gör ditt för att förintelsen aldrig någonsin ska kunna upprepas. Vi avslutar nu kvällen genom att lyssna till estetklassen på Ansgarsgymnasiet, förstärkt av Karin Nytomt, Knut Erik Vassvik och Gerd Gran, som kommer att sjunga ett arrangemang av körens ledare Frida Björk som förenar Israels nationalsång Hatikva med den svenska sången Ack värmeland du sköna. Nu kan detta låta som en väldigt långsökt kombination, men det är faktiskt allt annat än det. Den svenska folksångens melodi lånades faktiskt av kompositören Bredich Smetana när han skrev sitt stycke Moldau. Och Moldaus melodi låg i sin tur till grund för tonsättandet av just den israeliska nationalsången. Och våra ungdomar vill på det här sättet betona den koppling vi vill verka för och önskar se mellan vårt land Sverige och Eretz Israel. Återigen stort tack för att ni alla var här ikväll och varmt välkomna tillbaka till Livets Ords kyrka. Nu ställer vi oss upp tillsammans och lyssnar till den här kombinationen av Israels nationalsång och Ack värmeland du sköna.